Tja, som jag suger en sån här och välkommen till Build Battle. Idag ska vi bygga television. Och jag är inte så mycket vidare till det. Ska vi se. Det är väl svart kanske. Skärmen. Ska vi bygga oss en tv? Helt enkelt. Fan sens på det här. Men nu gör vi det bara helt enkelt. Vi gör det. Och det här ska bli då ett bord som tvn står på, helt enkelt. Helt enkelt. Fiffigt så. Men det är långt upp man kan bygga. Ska inte bygga högt ändå, så att det spelar ingen roll. Så 4 minuter har jag på mig att bygga den här tvn. Jag har ju sänds på tv. Grejen. Så då eller? Så. Det är i mitten. Så är mitten av hela grejen. Nej, inte så. Här då ska jag ha själva tvn. Den kan gå ner lite också. Ett block utanför. Så. Yes. Ska vi se hur det här går. Television tänker jag mig. En vanlig tv. 3 minuter. Shit, om frittes. Ja, det ser ut som en helt vanlig dataskärm, men det ska det inte vara, så det. Så. Så, eller något. Då, får den gå in i ett modem här eller något sånt. Jag vet inte. Oj, vad det var med min röst idag då. Ska vi se. Men hallå, please. Jag vet inte riktigt, sån här kanske. 2 minuter. Ja, men det är klart. Det ska se ut som ett modem typ. Hur bra det blir vet jag inte. Ska vi se. Så. Och så får den gå in här i sidan. Så. Så att. Kanske lite låg, lite liten, men det är en tv och ett modem, så att hinner vi göra en soffa också kanske. Nu är det typ 2 olika musiker i samma, det vet jag inte om jag gillar jättemycket. Nu buggar musiken typ också. Fan, på 1 minut hinner jag inte på 5. Nej, det gör jag inte. Rattas också. Ska vi se. Kom igen. Åh, det ser ut som en soffa. Det ser ut som en soffa. Sämst i världen. Jag skulle göra den längre bak. Skitsamma, nu får det fan vara så här. Det är 20 sekunder kvar typ. Så att, vi får se hur det går. Stort som fan. Yeah, 50 sekunder. Kom igen. Go Hugo. Go Hugo. Oj, jag råkade klicka på. Stäng av. Fyra knapp. Kan flyga upp här och kolla på Anders. Ja, det går. Eller?
Ska vi se. Den här var, jag vet inte vad det där är i huvudhaget. Jag vet inte vad det var. Är det en kontroll? God. Det får den faktiskt. Knappar på tvn glömde jag. Vad är det här? Aha, okej. Okay. Ska det vara en kontroll? Ja, den var en god. Eller OK med det. Ska vi se. Den här var ju... Ja, okej, den får OK. Yeah, den här var bra! Nu ser jag. Varför gjorde alla kontroller? Det var aldrig någon som sa att man skulle göra. Ja, okej då. Okej. Det där vet jag inte vad det är. TV. Okej. Okay. Vad är det här? Super poop. Vad är det här? Så explosioner och grejer. Det här var inte någon som var klar. Men ja. Han gjorde bara en skärm typ. Så att en poop. Okej. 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 Han gjorde knappar. Yeah! Jag vann! Good game! Fan vad grymt! Det kändes faktiskt bra. Det kändes jävligt bra. Okej. Okay. Så är vi tillbaka med ännu en. Och idag, nu ska vi göra en å. Hade jag tänkt. Sjö ska vi göra. Fan, öppnar man den nu? Jag är helt ny på det här så att jag vet inte riktigt. Så, okej. Okay. Bam! Eller vi kanske ska bucket och så göra så här istället. Att vi ändrar den till vatten. Yeah! Så får vi bara tillägga så mycket gräs. En sjö. Då ska vi se hur det här går. Volymen är jävligt hög tycker jag. Jag blir så stressad när det går på tid. Känner jag. Ja, faktiskt. Ja. Så. Det får vara mest... Oj, jävlar. Ska vi se hur det här går. Sjö helt enkelt då. Ska vi se så. Det får vara lite så. Så det här. En sjö. På sjö. Ska vara en badstrandsjö. Jag tror vi behöver lite sand också. Så. Inte så långt ut kanske. Ja. Så. Just nu härmar jag bara en av våra badstränder typ så att det är typ lite så här de ser ut. Lite gräs och så lite så här typ. Som badstrand. Har alltid brygga såklart. Yeah, så att så. Så att så då det. Ska vi se och så. Vi har egentligen stegar som man går upp på. Men jag vet inte om de gillar det så jättemycket så att vi bygger med trappor istället. Får gärna vara så att man... ja, jag vet inte. Helt enkelt. Och så går den så här, våran badstrand, att byggan fortsätter åt det här hållet.
Och här går också ut en brygga. Inte riktigt ända ut har vi inte den. Eller ända in, konstigt nog. Men... yes! Ska vi se om jag hinner. Så går den så här. Och det är självklart djupare än så här. Jag har bara inte gjort det djupare nu. Här är det egentligen trappor, men... så det här är en sjö. Åh, fasen. Jag vet inte hur de andra har gjort. Vi får lite sån här... lite sånt här får vi ha. Vita och... fan. Bort med dig. Skynda dig. Så. Några handdukar här. Bort med er. Så. Matta. Tar vi röd också. Så. Staket. Så och så en sån. Åh, vänta sekunder. 15 sekunder, 15 sekunder. Åh, shit, jag kommer aldrig hinna det här. Aldrig i livet. Nej, den sattes fel också. Kom igen. Nej, det får vara så, okej. Ha det gud. Okej, så här får det vara. Yeah. Blixtrar i vattnet. Jaha, det bubblar. Jag hann inte rösta. Attans. Det här då? Det är exakt likadan. Nej. Superpoop. Vad är det här för sjö då? What var det? Det här är med träsk. Så att... nej. Poop. Det är med träskaktigt typ. Den får en god i alla fall. Nu vet jag inte alls vad som händer med min röst. Ursäkta mig. Ursäkta min röst. Ber om ursäkt. Jag vet inte vad riktigt vad som händer med den. Håller på. Han har gjort en sån lake. Okej. Den. Jag tänkte faktiskt också på en sån å liksom som... Fast det står faktiskt sjö så att... Okej. Det är snällt. Alltså, alla har tänkt på sådana när de står lake. Men det är faktiskt sjö. Så att det är ju tyvärr fel. Sten! Nej. Poop tycker jag. Ja. Han har också gjort en lake som går så. Ja, det här helt okej. Den är inte så här wow, men det är en sjö med smanke. Det här är riktigt bra. Det här är riktigt, riktigt grym. Vad vann den här? Okej då. Den får vi nu då. Your score. Jag kom 12 plats. Va? Så dålig var den inte. Okej. Tack för att ni tittat. Om ni gillar det här och vill att jag fortsätter med det här, kommentera gärna det och tumma upp och glöm inte prenumerera om ni vill se nästa klipp. Så får ni ha det bra. Ha det gott.